Välkomna säger jag till mina gäster, P.O. Enquist, författare, Yrsa Stenius, journalist. Ni har båda iakttagit den här mordutredningen under de här 8 åren som intresserade åskådare och också skrivit om den. Hur reagerar ni på de här uppgifterna om vittnesuppgifter som försvinner och trådar som inte följs upp och så vidare? Vad säger P.O. Enquist? Ja, det ser ganska konstigt ut. Jag tycker att polisen när det gäller till exempel det fall som ni drog upp för 8 veckor sedan, att man borde i eget intresse kolla det mycket snabbt och mycket noga, att man inte har gjort det. Det finns ju en väldig, vad ska vi säga, misstro bland människor ute i Sverige idag mot, som säger att det här är någonting som man smugglar undan och så vidare. Jag tror att de flesta människor skulle acceptera att vi inte hittar Palmes mördare. Men känslan av att de håller på att lura oss, som är mycket vanlig, den är förfärlig, och särskilt om man nu lägger ner mordutredningen. Jag tycker att det vore så enkelt att kolla alla de här uppgifterna. Visserligen finns det 10 000 eller 100 000 uppgifter sammanlagt, men vissa är ändå väldigt centrala och bör undersökas. Problemet är ju, om man har bestämt sig för att det är en knäppskalle och söker efter en ensam mördare, då måste man, och det är möjligt att det är det, då måste man ju väga det mot den totala bilden, den indiciebilden, och säga var pekar den huvudsakliga indiciemattan mot. Och den tycker jag pekar på att det är flera personer som står bakom. Yrsa Stenius, jag vet att du har åtminstone tidigare lutat åt den ensamme gärningsmannateorin. Ser du på det annorlunda än P.O. gör? Jag kan väl hålla med om att så här, när man får de här alla era så att säga indicia framställda för sig, så undrar man varför har de inte kollat det. Och att det skulle ligga i deras eget intresse. Jag tror kanske att jag har en lite annorlunda utgångspunkt på det sättet, att jag ställer mig frågan, varför skulle polisen låsa sig vid att det måste vara en ensam mördare, eller låsa sig vid en enda lösning till priset av att de inte får fast mördaren? Skulle polisen faktiskt tycka att det är mer värt att skydda sin egen kår då, om det är där skon klämmer, än att sätta dit en i sin egen kår? Jag menar för Hans Ölvebro som är en mycket professionell kriminalkommissarie. Alltså själva utgångspunkten att man så att säga skulle frånhända sig möjligheterna att lösa mordet för att få rätt i vissa hypoteser som man föredrar framför andra, det tror jag inte riktigt på. Jag tror att de har större yrkesambition än så. Och då blir liksom det dilemma jag står inför naturligtvis. Men varför gör de då så här? Till exempel, det här ser ju graverande ut. Och då blir naturligtvis min slutsats den att det i en sån här enormt material med denna liksom enorma operation, så tror jag man kan plocka fram oerhört mycket sånt som naturligtvis när man plockar fram det verkar väldigt underligt. Men med att de trots allt har så att säga det är en systematik de följer som gör att vissa saker faller utanför. Men P.O. Enquist, tror du inte att polisen gör så gott de kan i det? Jag är övertygad om att Ölvebro skulle köra över sin döda mormor om hon nu levde för att få fram rätt mördare. Det är jag helt säker på. Men problemet är ju att vissa undersökningsuppgifter är svårare än andra. Polisen besitter mycket stor kompetens i att söka efter ensamma galningar med kriminellt förflutet, någonstans bosatta inom Stockholmsområdet, gärna alkoholiserade och lika galna i skallen och så vidare. De kan till och med ha register på dem. Det finns många som kan skvalla. Det vill säga, det är ett relativt lätt område där man har stor kompetens. Men inom andra områden som faktiskt av indicierna att döma är lite grann troligare, av typ internationella konspirationer, Iran-Irak, medlarfallet, Sydafrika, polisspår och så vidare och så vidare. Då är det mycket svårare att komma åt. Då är det fel folk som utreder för den typen av... Då är det fel folk som utreder, därför att där har de faktiskt ingen kompetens. Det är oändligt mycket svårare, och annars är det oändligt mycket troligare också. Men var finns då den kompetensen? Detta är ändå Riksmordkommissionens folk.
Ja, det här är faktiskt så att det här är en politiska beslut. Notera att när det gäller till exempel Iran-Irak medlaruppgiften, det överfördes efter 3 dagar efter mordet till UD som skulle utreda det. De har inte satt knäpp om frågan, och det är ändå ett stort fält. Enkla sanningen är väl att det skulle vara oerhört pinsamt om det vore en internationell konspiration där något enstaka land står bakom. Vad skulle vi göra då? Yrsa Stenius, du som ser Ölvebro som mycket professionell, menar du att han har också kompetensen att lösa mordet även om det är en sån här komplicerad förklaring, en konspiration, internationella kopplingar? Det vågar jag inte uttala mig om, men jag skulle ändå vilja påminna om att de 2 första åren som Palme mordet utreddes så gick man längs spår som mer handlade om konspiration än en ensam mördare. Och i och för sig kan man ju då säga att Hans Holmér kanske dels kanske hade snöat in på det här kurdspåret så att det på det sättet blev begränsat, och att spaningsorganisationen kanske då inte var professionellt upplagd. Så, men jag menar själva teorin om att det förelåg någon typ av konspiration, det var huvudhypotesen väldigt länge. Men är det inte så att det de 2 alternativ som har förekommit i den här utredningen, det är egentligen två stycken. Det ena är den utländska konspirationen, typ PKK. Det andra är den inhemska knäppskallen. Men det tredje alternativet, en inhemsk konspiration, den har väl aldrig... Oh ja, den diskuterades och var ju oerhört mycket föremål också för kommentarer. Alltså det första, man ju föreställde sig vid sidan av kurderna som ju då tyvärr kom snabbt in i bilden, så var ju att det var alltså den här inhemska hatmaffian som predikade Palmehat på gator och torg. Att det var den som hade iscensatt det. Men tycker du inte kontenten av det vi har visat här bland annat idag, det är just att sådana tips utreds inte. Det är sådana som Kenneth Neibergs tips. Det handlar just om en inhemsk konspiration. Men jag tror, det verkar så. Nu är ju frågan vad som är utrett och vad som inte är utrett av alla de tips som eventuellt kan ha pekat i den riktningen. Där kan man liksom inte ha egentligen någon uppfattning varför just det här inte har utretts. Men hypotesen som jag då antar att finns mellan raderna hos dig är att det är för att man inte vill utreda den. För att man kanske då inte vill avslöja en konspiration som går in i den egna yrkeskåren. Här hamnar vi, tror jag, i livsattityder, vad man har för förtroende och icke-förtroende. Jag tror inte det. Nej, det måste jag korrigera dig. Jag tror inte att man inte vill, utan kanske att det är väldigt svårt att utreda sådana saker. Men vi ska komma in på en annan sak. Det är den mått av önsketänkande som kan finnas här. Att det skulle vara en ensam galning, en knäppskalle, det är ju en lösning som är väldigt lindrig. Jag ska läsa lite ur en bok som Ulf Adelsohn skrev, det hans memoarer från tiden som partiledare. Han berättar att han någon dag efter mordet blev uppringd av Ingvar Carlsson som då hade efterträtt Palme och som var nybliven statsminister och partiordförande för Socialdemokraterna. Och Adelsohn skriver: Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt. Det här är väl möjligtvis ett tecken på ett önsketänkande som genast blommar upp i de högre maktskikten. Tycker ni inte det? Jo, och det blommar upp säkert hos oss alla. Man kan tänka sig i det fall att någon utländsk nation har planerat och genomfört det här politiska mordet med en stor organisation, med en enstaka människa som skjuter till slut, som kan vara en knäppskalle i och för sig, men organisationen står bakom. Det skulle ju bli förfärligt komplicerat för Sverige. Vad skulle vi göra? Skulle vi gå till en internationell domstol? Det är alltså groteska förhållanden. Det är klart att alla önskar en tydlig, ensam, gärna galen människa. Men kan ni tänka er att man till och med går så långt att vissa lösningar får inte tas fram? Alltså exempelvis att det skulle skada landet, tron till rättsväsendet, om exempelvis säkerhetspoliser eller poliser är inblandade? Det tror jag inte. Inte när det gäller säkerhetspoliser, i varje fall när det gäller säkerhetspoliser. Jag tycker precis som PO här, att det, och det tror jag de flesta kan hålla med om, att det Ingvar Carlsson säger till Ulf Adelsohn är ungefär vad alla tänkte. Och ganska självklart, liksom, och han tänker säkert högt. Däremot märker man ju på
på Adelssons referat att de båda landar i att det är inte troligt att det är en knäppskalle, utan det är någon som vill skada det svenska samhället. Och jag tror att den, vi ska komma ihåg sinnesstämningarna efter mordet på Olof Palme, att liksom trycket att trots allt få veta vad som hände och varför, konsekvenserna måste bli vilka som helst, var så starkt att jag har svårt att tro att det skulle... Ja, det var många år jag tyckte att det här polisspåret var nonsens. Jag trodde inte en sekund på det. Alltså jag blir ju långsamt allt mer irriterad när indicier pekar i den riktningen saker inte blir undersökta. Det är faktiskt väldigt irriterande att man inte gräver ordentligt. Och när man säger det är förmodligen en knäppskalle och så åker man till USA för att göra en psykologisk profil, så gör amerikanska polisen en psykologisk profil på knäppskalle. Jag förstår inte varför de inte vänder sig till mig, för jag skulle kunna göra en skönlitterärt högstående beskrivning av en knäppskalle baserad på erfarenheter från världslitteraturen, särskilt Dostojevskij. Det är ingen konst. Men sen blir det returinformation och så kommer de tillbaka och säger vi hittar inte den här knäppskallen. Ja, men det var ju grundpremissen som var allt för begränsad. Så därför blir det inte. Det ligger allt för många olösta problem inom ett bestämt fält. Och det är av mig misstrodda polisspåret för att jag ska vara riktigt nöjd med det här. Det, finns... Men det kan jag ju hålla med om. Det att mordet är olöst tyder ju på att det är någonting som man har gjort fel. Någon kugge i det hela. Det är någon premiss som inte funkar. Jag läste den ökände Ebbe Carlsson och hans PKK-spår. Han har sagt en gång att man hittar Palmes mördare om man följer PKK-spåret till botten. Och alla trodde att han menade PKK. Han kan ha menat den som placerade ut det falska PKK-spåret i medvetenheten och lät så att säga sökandet gå efter detta, som kanske var någon efter polisspåret. En ytterst intrikat och komplicerad tanke, men varför inte? Som någon slags desinformation. Ja. Spaningsledningen arbetar ju nu efter teorin om en ensam gärningsman. Man sa i våras att det är en man som antingen är Christer Pettersson eller liknar Christer Pettersson, det var Ölvebros ord. Grundbulten i den teorin är Lisbeth Palmes vittnesmål och hennes utpekande av Pettersson. Det är den saken som har styrt utredningens inriktning. Men det finns en rad frågor att ställa kring Lisbeth Palmes agerande under utredningen. Jag har skrivit till henne två gånger inför det här programmet och bett om ett samtal, men hon har inte besvarat breven. Med all respekt för hennes stora förlust för 8 år sedan, finns det ändå skäl att fråga sig om det är rimligt att utredningen styrts så hårt just på hennes uppgifter. Efter bioföreställningen gick makarna Palme upp för Sveavägen in mot City. Lisbeth Palme ville nu gå över gatan och titta i ett skyltfönster på andra sidan. De gick sedan vidare mot mordplatsen. Det finns bara två vittnen förutom Lisbeth Palme som på nära håll såg vad som hände här sekunderna före skotten. Och en av dem var vittnet Björkman som gick en 7-8 meter bakom makarna Palme. Han hade varit på firmafest och var berusad. Men han uppfattade situationen så, och det berättade han för polisen direkt efteråt och också för sin fru när han kom hem, att han framför sig hade ett sällskap på 3 personer som gick och pratade med varandra en viss sträcka. Sen la plötsligt mannen till vänster upp sin högra hand på axeln på personen i mitten och så ljöd 2 skott. Vittnet Björkman har än idag samma minnesbild, alltså att mördaren pratade med Olof Palme strax före skotten. Han avfärdades av Hans Holmér som ansåg att han hade varit alltför berusad för att vara trovärdig. Det andra vittnet var taxichauffören Anders Delsborn som hade stannat för rött ljus en 15 meter härifrån kort innan mordet skedde. Jag kom körande med taxibilen upp för Sveavägen mot Kungsgatan och fick rött lyse vid Tunnelgatan. Och jag tittar på vänster kant och observerar att det stod 3 människor. Om de sen pratade eller om de bara hamnade där av en ren slump, det vet jag inte. Men när jag fick grönt lys och började åka igen, då hörde jag första skottet. Och
Då tittade jag direkt till vänster igen och hörde och såg det andra skottet kom. Varvid offret föll ner på backen. Fick du för dig att Lisbeth Olof Palme då måste ha sett mördaren? Att han sköt dem? Det är jag övertygad om. Det är jag övertygad om. Delsborn sa i det första polisförhöret på mordnatten att han såg de tre personerna på trottoaren stå och samtala med varandra. Men i nästa förhör frågade man bara vad som hände från det att skotten föll. Ingenting om vad som hände dessförinnan. Sen hölls inga fler förhör med Anders Delsborn. Få vittnen, de enda personer som på nära håll såg vad som hände här före mordet. Båda säger att det var en kontakt mellan Olof Palme och gärningsmannen sekunderna före skotten. Och båda har varit med om en rekonstruktion här på mordplatsen och visat polisen vad de såg. Den tredje personen som vet vad som hände är Lisbeth Palme. Hon säger att det inte förekom någon kontakt med mördaren. Har det gjorts en rekonstruktion med Lisbeth Palme? Nej. Varför inte? Vi fick ett mycket tidigt skede klart för oss att någon rekonstruktion med medverkan av Lisbeth Palme, det var inte att tänka på. Vem sa det? Som jag minns det var det den gamla spaningsledningen med Hans Holmer som redan 86 lämnade den här beskedet. Man hade frågat henne alltså? Ja, uppenbarligen. Hon hade sagt nej? Ja, så tolkar jag. Var det ett besked som gällde för all framtid också? Ja. Hon skulle aldrig ställa upp på rekonstruktionen? Nej, det intrycket fick jag. Det ledde till att du frågade aldrig ens? Nej. Inga polisförhör med Lisbeth Palme har fått bandas. Orsaken hon har uppgett är att uppgifterna redan från början läckte ut från polisen till massmedia. Så det du har sagt till en ensam polis i utredningen, det har du kunnat sedan läsa? Ja, omedelbart. Det började ju redan den polisman jag mötte på sjukhuset. Började ju genast säga vad jag hade sagt. Och i nästa som jag träffade dagen därpå, det jag sa till de polismännen, det läckte ut omedelbart. De första dagarna efter mordet kunde Lisbeth Palme inte alls beskriva mördarens utseende. Men här, drygt 3 veckor efter mordet, beskrev hon ansiktet i detalj. Nyligen uttalade sig Lisbeth Palme i radio om att hon genast uppfattat gärningsmannen som drogmissbrukare. Men i Rikskriminalens förhör med henne i april 86 sa hon att mannen gjorde ett spänstigt, vältränat intryck. Detta protokoll hade hon då gått igenom och rättat. Lisbeth Palme påstår också nyligen att mördaren stannade kvar här en stund efter mordet och att hon därför fick tid att observera honom. Men det går på tvärs mot vad nästan alla andra vittnen har sagt, nämligen att gärningsmannen direkt efter skotten sprang in på Tunnelgatan. Direkt eller omedelbart efter att andra skottet gått av avlägsnar sig mannen från platsen springande Tunnelgatan österut. Vi hör 2 skott som låter väldigt dämpade. Vi vänder oss genast om och jag ser då en man som springer från hörnan vid Ekorima. Larsson tittade mot platsen för smällarna och såg precis hur en person rasade ihop. Och en person som hon såg ryggen på sprang några meter ifrån på väg Tunnelgatan bort, österut. När Lisbeth Palme såg Christer Pettersson i en videokonfrontation i december 1988 var hon förvarnad om att den gripne var alkoholist, vilket också var hennes första kommentar. Vid det här tillfället tillät inte Lisbeth Palme att de närvarande 2 åklagarna förde anteckningar om vad hon yttrade under konfrontationens gång. Det här trots att hon sa sig ha förtroende för just de åklagarna, Jörgen Almblad och Solveig Riberdahl. Hon lät inte heller Christer Petterssons advokat vara närvarande. Men också andra rutinmässiga åtgärder har fått sättas åt sidan på krav från Lisbeth Palme. Den skada som hon fick på ryggen av kulan har aldrig dokumenterats. Hon vägrade låta läkare och rättsläkare titta på den skadan. Husrannsakan i bostaden i Gamla stan som normalt skulle ha gjorts omedelbart lät hon inte ske förrän efter 2 veckor. Olof Palmes privata anteckningsbok som han förvarade i sitt kassaskåp i Rosenbad har enligt åklagaren försvunnit. Är det korrekt att en dagbok som skulle ha funnits inte finns i utredningen? Jag har talat om en dagbok, ja, som inte har tillgång till, ja. Är det allvarligt? Ja, det är klart, det är inte bra. Det är det inte.
Hur försvann den? Den lämnades ut i ett mycket kort dagarna efter själva mordet, har det sagts mig. Lämnades ut varifrån? Det var väl från hans tjänster. Till vem? Jag minns rätt. Jag vet inte vem som fick det. Men jag har talat om att det har funnits en dagbok eller anteckningsbok på tjänsterummet. Betyder det att de uppgifter som fanns i den dagboken är inte tillgängliga i Palmeutredningen? Ja, det är en slutsats vi måste dra. Är det en brist i utredningen, tycker du? Ja, det är det. Det är det. Var befinner sig boken nu? Jag vet. Har ni hört er för med familjen? Så vitt jag vet har det skett, ja. Har du gjort det själv? Nej. Men om du tycker att det är en brist och det vore värdefullt att få den tillbaka? Jo, då varför har jag inte hört dem själv, menar du? Ja, vi har tagit upp den frågan flera gånger i och för sig. Men... med vem då? Inom utredningen naturligtvis. Och vad har ni kommit fram till? Det tänker jag inte svara. Har du gjort någon framställan till familjen? Det tänker jag inte svara. Har familjen vägrat lämna ut den? Det tänker jag inte svara. Ja, om den här dagboken eller anteckningsboken har någon betydelse i mordutredningen, det vet vi inte. Men nog är det en märklig relation vi ser här mellan polis och åklagare å ena sidan och Lisbeth Palme och den andra. Intressant, P.O. Enquist. Ja, men jag lägger ju märke till att åklagaren laborerar med väldigt lösa påståenden. Han tror att de inte ska få göra rekonstruktion. Det är nog så att eventuellt den första spaningsledningen kanske blev avvisade och därför har de inte frågat igen. Överhuvudtaget är det ju så väldigt att kanske har den här dagboken utlämnats till vem, men de vågar. Det är förfärligt ostringent. Vad kan det bero på? Å andra sidan så blir man också upprörd över det läckage som förekommer, som Lisbeth Palme talar om. Inte underligt att hon blir förbannad när polisen läcker som ett såll till massmedia av, i det läge som då fanns. Om man lägger då beslag på hans privata dagbok, det är kanske förståeligt, men det är mycket beklagligt att de inte, för det kan ju vara en nyckel trots allt. Yrsa Stenius, det här komplicerade relationen som vi ändå ser mellan åklagare och Lisbeth Palme, kan den ha skadat utredningen, tror du? Ja, tyvärr tror jag att den har gjort det. Jag kan ha förståelse för Lisbeth Palme just som P.O. Enquist påpekar med läckage och då framförallt i början. Självklart kan man förstå. Men det är klart att den attityd som hon sen nog murar in sig i, som man ibland fick en känsla av att hon på något sätt var förbannad på polisen eller så oerhört förbehållsam. Jag tycker det finns några saker som har varit helt fatala. Alltså det är framförallt det här att då hennes vittnesmål inte har kunnat dokumenteras. Det är polisens fel eftersom den har läckt, men det borde ändå på något sätt ha kunnat klaras av och i något skede. Dessutom hela det här att man gick med på att inte göra anteckningar i samband med konfrontationen med Christer Pettersson. Alltså alla de här formella felen och allt trassel kring Lisbeth Palmes vittnesmål och under hela den här utredningen har ju liksom tillfört onödiga bekymmer. Därför att mycket av det som hon har haft att tillföra då formellt har blivit ogiltigt. Men kan du förstå varför hon i konfrontationen med Christer Pettersson först väljer ut två åklagare som hon har förtroende för, sen låter hon dem inte dokumentera konfrontationen? Nej, jag måste säga att hon har säkert någon förklaring, men jag vet inte vilken. Kan du se någon förklaring? Du har ändå själv fäst stort värde vid hennes utpekande. Jag har gjort det därför att jag vet så att säga av, jag kan inte säga att jag känner Lisbeth Palme personligen, i varje fall träffar bara några få gånger, men det som alltid så att säga var väldigt påfallande både med Olof och Lisbeth Palme var att de var otroliga på att lägga märke till ansikten, komma ihåg ansikten och efter många år. Det var på något sätt en del av deras sätt att vara. Och jag tror att hennes iakttagelseförmåga
var oerhört skärpt. Det är en sak, hennes utpekande tror du på, men just det här att hon inte lät sig dokumenteras ens i närvaro av åklagare som hon litade på. Hur? Det, för det skadade ju sen utredningen väldigt kraftigt. Klart, den här konfrontationen underkändes ju av hovrätten. Precis. Men det, jag kan inte komma på någon förklaring, hörni. Det var ett annat vittne som hade uppträtt på det här viset, alltså krävt undantag från rutiner, inte ställt upp på olika åtgärder, inte låtit sig bandas. Ett annat vittne som hade uppträtt så skulle man ju betraktat med viss skepsis. Men när det gäller Lisbeth Palme har man låtit hela utredningen styras av hennes. Ja, men det är utredningens fel. Alltså, ja, det är en särbehandling av detta vittne som är lätt uppseendeväckande. Det är faktiskt åklagarens plikt att säga vi måste dokumentera detta, vi måste få en rekonstruktion. De faller till föga på ett mycket obegripligt sätt. Det är egentligen inte Lisbeth Palmes fel, utan det är faktiskt en obegripligt svar på åklagaren. Att Lisbeth Palme har de känslor hon har är ju ganska lätt att förstå, att hon också i kraft av den framställer krav, men att de går med på det. Ja, det är obegripligt. Kan ni se att det är i detta, någonstans bakom dessa konstigheter som ändå omger Lisbeth Palmes agerande, att det finns en knut där någonstans? Någonting som kan ha eller inte har med mordet att göra, men som kan hindra utredningen. Någonting som inte kan komma fram, någonting som inte får komma fram. Mitt svar är mycket enkelt. Svaret är nej. Jag tror inte hon vet någonting som inte vi vet, utredningen vet. Men hon vill förmodligen tränga bort hela den här eländiga affären så fort som möjligt och har ett slags inre raseri över det som yttrar sig på det här sättet. Och vi ser nu på det här som hände vid mordplatsen där alltså två vittnen som var nära säger att det var en kontakt mellan paret Palme och mördaren och hon säger att det inte var det. Antag att hon har fel, då får vi en helt annan bild av mordet. Det finns ett vittne till. Det finns ett vittne till som nästan lägger sig mitt emellan det här. Det var han som satt i bilen och har den mest utförliga beskrivningen. Han satt och väntade på sin flickvän som hade tagit ut pengar i automaten vid posten i Sveavägen. Och han beskriver ju hur det här går till. Och han talar också om en kontakt, men inte att de pratar med varandra. Och konstellationen är den att Lisbeth går aningen före. Så hon har inte koll på Olof i det ögonblick det här händer. Och den här mördaren går fram och lägger handen på Olof Palmes axel och trycker pistolen i ryggen på honom. Så båda kan ha så rätt så att säga. De finns där alla tre i bredd. Det intressanta med den iakttagelsen är ju också att även där är det höger hand som läggs på axeln, det vill säga en vänsterhands mördare. Men det verkar ha fallit bort ur utredningen. Nu ska det tillsättas en ny kommission för att granska den här mordutredningen. Och enligt vad jag just har inhämtat från justitiedepartementet så ska den offentliggöras, både direktiven och sammansättningen, före midsommar. Det är en absolut målsättning, säger man, på justitiedepartementet. Om ni skulle komma och sitta med, vilket ju inte är fallet, för jag förstår, i den här kommissionen, vilka arbetsvillkor skulle ni kräva för att det skulle vara meningsfullt? Vad säger du, Yrsa Stenius? Ja, alltså allt material måste vara tillgängligt då. Alltså precis allting. In i polisen, in i Säpo, precis allt man frågar efter. För annars är det ju meningslöst. Annars hamnar vi i precis samma återvändsgränder igen. Som förut, frågor som aldrig får något svar, misstankar som varken kan avföras eller bekräftas. Alltså, och jag vet inte om sånt är möjligt. Alltså, för att då ska man ju in i förmodligen i då Säpos allra hemligaste. Och, ja, men jag tycker att det är ett sånt krav som måste ställas så får man lösa det praktiskt på något vis kanske att kommissionen utser en egen delegerare eller så som får det här. Så att det liksom inte ser på oss kanske hemligaste arkiv liksom är ute bland 30 personer. Det ska det kanske inte vara. Men alltså allt material måste man ju ha. P.O. Enqvist, hur skulle en kommission se ut som du skulle ha fullt förtroende för? Ja, det är inte bara allt material, för det är ju självklart. Men problemet är ju att när man har allt material så är det faktiskt ibland nödvändigt att dubbelkontrollera vissa saker där. Det är ju så många gånger som man ser att utredningen har sagt att den och den har alibi. Och så om man granskar som har skett av till exempel många journalister ni har gjort, så visar sig att det är inte sant. Eller uppgifter i utredningen är ytliga, dåliga, slarvigt genomförda. Vilket skulle betyda att kommissionen skulle ha egen undersökningsgranskningsresurs. Och då är vi inne på ett fullständigt gigantiskt arbete, men det tror jag är en förutsättning för att kunna säga någonting vettigt. Tack ska ni ha.
Nästa veckas striptease, det leds av Ville Karlström. Och vad kommer det att handla om, Ville? Jo, eftersom det är midsommar nästa vecka så ska vi duka upp ett vackert midsommarbord hade vi tänkt. Och kring det bordet ska vi samla ett antal personer, unga och äldre, som förhoppningsvis ska kunna ge svar på frågan. Den gamla kära frågan, varför krökar vi svenskar på vårt alldeles säregna sätt? Ämnet har ju varit aktuellt nyligen i samband med skolavslutningarna. Vi har några tidningsrubriker här. Ungdomsfylla ökar kraftigt. Stank av spyor och gammal fylla. Fullt och nedspytt skriver Expressen och Aftonbladet skriver föräldrar, se här vad era barn gör. Vill ni veta mer? Tycker att ni ska titta på onsdag.